Kan du hjälpa gå med? Ja. Vad är det som är roligt på KBF, Kasper? Det är roligt. Att göra val? Leka. Leka? Mm. Med vilka då? Med tjejerna. Med tjejerna. Är det roligt att leka med tjejerna? Mm. Mm. Hästarna då? Nej. Det är mest tjejerna. Är det mest tjejerna? Ja, men du ska vara med och vara på rycktävling idag. Då ska du borsta på hästarna. Ja, men då, det skiter jag i.